för bladdöjet med igår. Det är väldigt bra bild. Åh, vad fantastiskt. Tack snälla. Sune Nilsson heter han. Om ni inte känner igen honom så är det han som håller på med målanger.org med alla bilder och berättelser. För man ska ha stort heder av. Mm. Men vi får ju se en dräkt till honom. Riktig kara dräkt. Med knät ofta. Okej. Leif heter jag, är ordförande i Haninge hembygdsförbund. Jag har en riktig högtidsdag idag, för det här är första gången som jag har Haninge hembygdsförbund. Den är dessutom lånad, så vi vet inte om det blir någon mer gång. Det är fantastiskt roligt att se så mycket folk, trots att det är en massa halvklaga i ut. Och jättemånga olika dräkter. Det är fantastiskt roligt. Jag tänker bara hälsa er hjärtligt välkomna. Hoppas att ni får en trevlig stund. Och så lämnar jag över till de som håller i att. Hej. Och jag heter Anita Stjernström, för de som inte vet det. Och dräkten som Leif har på sig kväll, det är Bosse Stjernström, alltså min mans då. Men han ligger på sjukhus till och med morgon förmiddag. Efter en olycka på julafton. Så att, ja, men jag har Leifs fått på sig hans dräkt och det tycker jag är trevligt. Annars så kan ni nog se en hel del, och vi ser inte likadana ut allihop, och ni ska få förklaring till det. Men ändå kan jag säga att det jag har på mig, det är inte Haninge-dräkten. Utan det här är en bonrock och kåklänning. Där vi har originalen där inne. Och vi har sytt dem som en variant utav Haninge-dräkten. De är lättare att sy, de här syr på maskin. De är lättare att skaffa material till och lättare att hålla rena och inte så varma. Det är alltså en replik ifrån 1840-50-talet då. Jag kommer återkomma till det, men då vet ni vad jag har på mig då. Då kan man undra så här, varför har man kläder? Ja, det kan man ju ha ett olika syften. Kanske det första är för att skydda kroppen, framförallt mot kyla.
Och det har man ju haft sedan urminnes tider, var man det. Och efter det material som man har lyckats få tag på, kan man säga. Skinn i vissa fall. Man lärde sig väva ganska tidigt. Olika material, ull, lin och så vidare. Ja, men så är det också ganska märkligt, och det ser man i alla kulturer, att det inte bara är att man vill ha det som ska vara varmt och praktiskt, utan man vill faktiskt vara fin också. Och därför har man ju ofta prydnader till sin dräkt, prydd på olika sätt, och det kan vara intressant. Ja, och man kan också se skillnaden mellan vardag och helga, alltså vardag och fest, hur man är klädd. Och därför är det så att det vi kallar för folkdräkter eller folklig klädsel, det är ingen uniform. Ett tag på 1950-talet, då körde bland annat den här svenska ungdomsringen benhårt med det. Det måste se precis ut som det var. Det var precis egentligen. Det är det inte. Utan det är som en garderob. Och det har jag försökt illustrera med såna här planscher här då. Där är olika varianter utav hangedräkten. Kan ni titta närmare på sen när ni går och rör på er. Och likadant för herrar. De har inte riktigt lika mycket att välja på, men en del i alla fall. Och varför ser de ut som de gör? Ja, det är lite svårt att säga. Men det finns ofta en historia omkring kläderna i alla fall. Det som är, tycker jag, är rätt märkligt när man börjar studera det här, det är att vissa delar, de är så universella. De är enkla. De flesta särkar eller skjortor sydda av raka stycken. Sen har man satt på lite olika rynkor och väck och kanske garnerat med spetsar. Och sen vill man ju ha färg kanske när man ska vara fin. Och då är det också tillgången till färgämnen. Vad man hade att färga kläderna och tyget med. Kläder, de anpassas ju efter verksamheter även idag då. Uniformer kanske är det mest utmärkande. Men sen har man i alla fall då att snickare tycker man har sett ut på ett visst sätt. Man snickar brallor och man kan se på en annan om man målar eller bagar och så vidare. Men jag tänkte att vi skulle titta lite grann på hur just kläder i allmänhet har landat och hur de har utvecklats. Hoppas jag kan få med det. Ja, det är bra. Det finns naturligtvis kläder som är mycket äldre än det här. Men jag börjar i alla fall det vi kallar med för folkdräkter. Och det uppträdde någon gång på 1500-talet. Och alla de som vi kallar för folkdräkter, de har sin inspiration utav modedräkterna. De borgerliga, som i sin tur hade kanske de kungliga som är modell då för vad de ska klä på sig. Ni ser då likheterna, och den där är ju faktiskt intressant. Solunda dräkt har vi här. Nej, de är inte plötsligt Vingåkersdräkt. Den är ju väldigt inspirerad av ett mycket tidigt klädskick. Men sen var det så här att man fick minsann inte titta på vad som helst, utan man skulle rätta sin plats. Och därför kom den här förordningen då, utgivet överflödsförordningen, som faktiskt sa att nej, allmogen, de vanliga, de fick inte ha vilka ämnen som helst i sina kläder. Siden, sammet och så vidare. Och därför blev det ofta så att det som blev på de fina dräkterna som allmogen ville ha, det var kanske några band, sidenband och sammetsband. Och det var på 1700-talet där förordningen kom. Vi vandrar vidare då. Och nu kommer barocken. Och ni ser fortfarande då likheten mellan modedräkten och allmogens dräkter. Och den där då, den är ju faktiskt väldigt mycket av vår dräkt. Både rocken, koftan eller jackan, mössan. Så tar vi ett kliv fram och till. Och då kommer vi till rokoko. Modedräkten och den här, då kommer det snörda livet och man ska midja, precis som de hade. Och där kommer också det här som jag har på mig då, bonrokokon.
där man försökte härma. Den där var mer den folkliga klädseln. Men ju närmare en storstad man var, ju mer var det ju så att man hade ingen riktigt gammalt att gå på och anpassa. Utan man sydde de här riktiga klänningarna när man kunde väva tyget hemma själv. De här, man visar lite olika och då kan man säga att det var inga sådana jättekliv. För det är precis som nu. Man anpassar lite grann, det kanske vissa detaljer då som man anpassar vart efter. Och precis som nu då så tycker de gamla att de unga och andra är för modiga och de är fel och de får inte ändra. Men det går igenom i alla fall under tiden. Ampir är ju en väldigt stil epok då allting skulle vara strikt och fint och ja, kan man väl säga. Och det här är direkt som ni ser där mansdräkten är från Halland och kvinnodräkten är från Närke, så de är alltså precis avbildade så. Och de är ju väldigt, det kan man verkligen säga att de är inspirerade av moderdräkterna. Biedermeier, Karl Johans stil. Då flyttar man upp midjan igen på damerna. Lite mer som när det var redan på tidigt 1700-tal. I en riala direkt. Herran uppträder i hög hatt, även ute på landsbygden. Det där att man höjer midjan, det är för att fröjda fertiliteten, eller hur? Ja, det vet man ju inte riktigt, men man ser både konsten att snöra livet mer eller mindre och sen flytta upp. Det var nog i så fall mer att man kanske dolde graviditeten, för det var ju inte helt kommit få att visa det. Och då, om de mode dräkterna blev så följde man efter. Så det var en epok där var det inne att vara gravid? Det var det ju också under viss tid, men jag kan nog inte riktigt svara för när precis det inträffade, men det har varierat. Då. Mm. Här är vi nu framme då vid nyrokokon, som då, och den här kallas också för nyrokokon modedräkten då, men det som jag pratade om och som jag har på mig då, det var en efterhärmning kan man säga, utav det man såg framförallt. De här modedräkterna damerna inne i stan, de hade ju fina, de till och med hade såna här, vad ska man säga, band i mig under som de knappast kunde sitta i, ringar som höll ut solen. Så mycket kunde man inte ha på landet, men man ville vara nästan lika fin. Och då sydde man alltså en ganska vid sol, och med, alltså, ni kan titta på det här som med, det skulle liksom vara tonyr, eller det skulle vara mycket vid över baken då, som man stoppade upp med kuddar. Och sen hade man alltid en avvikande förkle till. Och förkle, det är någonting som faktiskt går igen i allmogedräkterna under många, många år, eller hela tiden. Och förkle, det hade man ju alltså både till vardags länge, ända in på 1900-talet, hörde till att ha förkle på sig, särskilt på små flickor. Och det hade man då till de här allmogedräkterna, och det skulle avvika från klänningens mönster i övrigt. Vad de hade på huvudet vet vi ju inte riktigt. Alltså om man tänker det på jag på mig, om vi är på 1900-1800-talet. Det jag har satt på mig, som ni kanske såg, det har inspirerat lite av Fredrika Bremer-korten då, med spetsmössor. Där är den bindmössa hon har på sig, och det ligger den här framme vid stolpen där nere till höger. Som man mycket väl kan ha haft. Eller kanske en stråhatt utan något slag. Det som jag tycker är kul att se, det är lite grann hur gubbarnas grannor har varierat. Där ser man medeltidsnäva, strumpbyxor, kosor.
Så kom jag omkring 1500-talet, byxor med blygdkapsel och övertyg. Puderhåsor har ni nog sett på många bilder, med kungliga framförallt. Vidbyxor kom efter det lite längre då. Så kallas de här för rengrevebyxor med extremt stor vidd. Och de kunde hållas ihop runt knäna på strumporna hölls uppe. Sen kommer vi fram mera till det som Leif har på sig nu då, med såna här brallor i älgskinn, svenskskinn. Och så en sån här grötbindning bak som man kunde variera. Om man hade ätit lite mycket så spände man upp brallorna lite bak. Och sen när man hade andra behov så hade man en lucka och fälla ner. Man får inte ha så bråttom, det var lite bråttom. Och så måste man knäppa ihop det sen också, bästa fan. Ja, och sen det där med långbyxor, det kom ju ganska sent. Men då slog det igenom väldigt fort av andra sidan. Och då kom ju gylf också då, praktiskt. Gylfen var ju först med en massa knappar också. Det kanske en del minns. Och sen har det blivit bekvämare och bekvämare. Vi kör nu, tycker jag, självklart med kabborband och blixtlås och hakar och sånt där. Ja, hakar och hysker, det är ju gammalt, men jag har ju många andra hjälpmedel. Det var lite om själva kläderna. Sen är det detaljerna hur man syr det då. Och då sa jag att det är sytt av raka stycken. Och jag måste se vad jag får rätt här. Det här är det mönster som vi går efter när vi syr våra särkar. Som ni ser, det är väldigt enkelt. Man utnyttjar väldigt bra allting. Man har alltså ett. Det ska få in så mycket som möjligt. Ett långt stycke, alltså här mitt på, klipper man ju hål då för... det är svårt att se. Man har alltså klippt hål för halsen här och axlarna. Och sen på det ska man sen då sätta armarna som man rynkar ihop. Och det som, för att få vidd ner till det här, är ju ganska smalt då, så utnyttjar man den där delen som är kvar här till sidan. Så att den här som står inte 2A, den var ju lätt att sy på, en på varje sida. 2B och 2C, de får man först skalva ihop så att den kommer se ut som den där 2B eller 2A. Och sen ska man ha lite annat. Det som är viktigt är att man har rörelsevidd. Så att då behöver man ha lite kilar under armarna och lite nere på skjortans ände. Och lite snedelse, men i alla fall, ni ser hur man utnyttjar tyget verkligen väl. Lite krångligare det när man kommer till västen, eller liv som det heter på kvinnodräkten. Så om vi tittar på Haningedräkten då, så ser den ut så här när man lägger upp. Det här är alltså den röda livet till kvinnodräkten då. Och ni ser, det ser ju ganska krångligt ut. Och de här kan man, det finns inte någon sån här att man kan säga storlek 42 eller ska 46 eller 36, utan här får man ta mått och så får man göra mönster för varje person. Och det är ännu då i textilgruppen som håller på att sy en sån här dräkt. Det vanligaste annars faktiskt är att det krymper i garderoben så väldigt. Och då är det knepigt med den här dräkten. För att det finns liksom ingenstans att släppa på. Men vi har fuskat lite nu då. Och det finns ett exempel på den här skärmen där. Hur man kan anpassa dräkter. Bland annat Meri Vasberg som vill ha en dräkt. Och då, så hon ville gärna ha en begagnad dräkt om det fanns. Och vi hade det, men vi fick anpassa den. Och då, vad har vi? Margareta, måste jag säga. Ja, du får visa. Dels har jag haft
Har du alla mina... Det får gå fram där. Jag har fått göra sån här snörning på alla mina liv. Det var inte Etens tanke från början. Men jag säger det är väl bättre det än att de bara hänger i en garderob. Så det har vi börjat med. Men ganska snyggt. Om det är större ändringar, då kan man få visa det att vi har olika flikar ner till. Och då har jag gjort så att mitt under armhålan har jag klippt upp. Och så har jag satt i en bit och då blir det en extra flerp där. Men det märks ju inte, det är ingen som tänker på. Mm. Det gäller bara att få ungefär rätt nyans på tyget. Enklast är att göra så här. Och Anita har gjort de här hyskorna här som jag... Ja, jag har lagt fram lite hur verkligen... De är i mässing och sen har jag på det blåa har jag i silver. Mm. Har gjort hyskor. Hyskor och hakar är inte så svårt att göra alltså. Så är det ju på solen där bättre. Ja, just det. Ja. Väldigt många dräkter har ju snörning, men de här ska då gå kant i kant. Och då frågar man sig varför det. Ja, det är ju så här. Ethel Karlsson på Gårdö. Hon kom från Åland. Och där i Finland och på Åland är mycket mer levande kultur med folkdräkter. Och hon hade för sig, det måste ha funnits här på den här sidan Östersjön också. Så hon började leta ut. På olika håll i skrifter och bouppteckningar, textilinventering och intervjuade gamla personer. Och hon tyckte till slut att de hade fått så pass mycket material så hon kunde sätta ihop en rekonstruktion. Det är alltså inte en unik dräkt som man har sparat helt och hållet. Men utav allt hon hittade så gjorde hon de här dräkterna. Då. Och det var på 1970-talet. Sen var det en väldig uppsving då ett tag på dräkter och det syddes många dräkter. Vi räknar med någonstans mellan 600 och 700 Haningedräkter finns det. Spridda faktiskt från Amerika, Japan och det är på flera håll. Som, om man säger folk vill ha en dräkt från sin hembygd. Just nu, och sen kom det en skjuts också ett tag. Det var när Mose Larsson högg, det var julafton bland annat. Och då hade han alltid på sig Haningedräkten. Han har alltså den randiga västen, det hänger en sån där. Det hade han har lite vänner på. Ja, vi får gå runt och bläddra bland de där. Jag kan ta fram den. Nej, det där är rokoko, den kan vi också visa. Ja, den där kanske är med. Den visar, det kunde vi få haft nu också. Visa baksidan, för den tycker jag är så fin. Mm. Så att den finns i två varianter och det finns en röd också, Olle Floby har en röd. Och det här har Ethel tagit efter en tavla som är ritad vid obelisken vid Ludvigsberg på Muskö. De skulle inviga den här obelisken. Och då hade man mer eller mindre beordrat allmogen att ta på sig det finaste man hade då för att hylla honom. Så det står då en massa dräktklädda personer som publik. Och den där tavlan finns nere på Kulturen i Lund. Så där har hon hittat mycket till inspirationen. Plus då det som alltså bouppteckningar förr i världen, de var ju hur noggranna som helst. Så det står ju vad det har gjort utav och vad det är för färg och allt möjligt sånt där. Och där har Margareta Lundqvist som finns någonstans, hennes pappa har hjälpt till att forska fram det här också. Han är mycket bra på att forska i historien. Och sen fanns det då en del vittnesmål från gamla människor. Anita, jag plockade upp tavlan där nerifrån. Jaha, okej, vad bra. Kan ni titta närmare sen? De är lite blekfärgade så man måste titta nära. Det är alltså väldiga förstoringar från den här tavlan här i Lund. Ludvigsberg. Mm. Ja, inte själva tavlan ligger nere i Lund. Ja, vi kan inte prata hur mycket länge som helst om det här. Men vi ska ta lite annat också då. Och jag har ju mest pratat om Haningedräkten, men som jag sa, det är väldigt mycket som är allmängiltigt då. För många dräkter. Det vi har utöver det här har satt upp på tavlan där. Det är förutom den dräkten jag har på mig.
så är det bakgrunden kan man säga den här. Och det var på 1920, 30, 40-talet så inspirerade Husmorsförbundet att man skulle ha husmorsdräkter. Och det ledde till att man skulle då leta reda på någon sån här klänning som man hade haft kan man säga, i bygden då. Och då fanns det en dräkt och den har vi där inne från 1840 ifrån Alsta. Och den blev bakgrunden till Österhandlingedräkten. Och det blev en sorts husmorsdräkt för männen fick ingen motsvarande. Det var bara kvinnorna. Och sen var det Västerhandlingedräkten. Den ser ni en del av, sticker upp den där Sven-Erik. Och den är inte lika då enklän utan man hittade själva modellen på ett ställe och själva rutmönstret på ett annat och så vidare. Och så satt man ihop det och det var folk. Anna-Greta har den. Anna-Greta, du kan gå fram och visa. Kan du resa på? Det är Västerhandlingen. Ja, jag kan resa på mig. Ja, men där. Gå fram du, du kommer emellan. Är man snygg så är man. Det där är ju Västerhandlingen. Kickan, du har väl också den på dig? Ja, men ställ dig upp dig med då. Se vad de... Här ja. Mm. Ja. Och det är alltså relativt nysydda dräkter kan man säga. Mm. Har ni gjort själva de här? Ja. Mm. Ja, de här, den klänning jag på mig, alltså det finns det då två egentligen där inne. Den ena är från stav och då hade man börjat sådana här kring det som det knallar som sålde bomullstyg, sådana här kartuner som man köpte. Och det tyckte man var väldigt, väldigt fint. Men man behöll den här gamla modellen så det finns en där som är ganska mörkgrön med svart mönster och den är från stav. Men det är samma modell då som den grönrötiga som är från Alsta. De här karlarna, de får du prata lite med honom. Som tyvärr så är jag väldigt hes idag som ni hör. Men jag hoppas att jag går fram ändå. Jag tror jag ska lämna om lite det om nu får du prata karlar och annat och material och sånt där. Ja, vi ska prata lite om material i kläderna. Mm. Då har vi, i honingdräkten har vi två sorters särkar. Vi har en, den här är en helgdagssärk och det är lite kraftigare tyg. Sen har vi en högtidssärk och då är det lite tunnare, finare. Sen är det, på den här enklare har vi bara udd och stad, ner till och runt här. På den som är finare till helgdagsdräkten, eller högtidsdräkten, där har vi småuddiga heter den. Och det är en väldigt, den finns i, inne där inne kan man se den. Det är en spets som är gjord med uddar och med mandlar i, knypplad. Och det sitter runt ärmarna och här. Och de här särkarna, de är ju avdelade här, så man har först sytt överdelen, så man har satt på underdelen och sytt de där flikarna som hon visade. Och då använder man ofta lite billigare, enklare material. Ja, här är det finare och sen är det enklare. Och allt sys för hand, för på 1600-talet fanns inga maskiner, så man syr allt för hand. Och bara naturmaterial är det. Sen kan vi börja, vi har inte såna här mössor. Bindmössor, va? Bindmössor, utan vi har mjuka mössor. Och då har vi en som är i sidan och den har vi både till helgdag och högtid. Och sen har vi till sommarhögtid har vi en blå med, som är med blommor broderat. Jag tror att det kan stå. Birgitta har det. Det är jättefina små stygn med enkronor på den nedvar som syns och på väskan lika så. Då ska man ha den här fyrkanten. Sen är det till högtidsdräkten då så har man ju ett sidenliv på den som man använder året om. Den här som vi har ska man egentligen bara ha på sommaren. Från kristallinsfärg till mot vilken den hela dräkten. Ja. Alltså det blåa. Sen, man har karlar till och då från början på den
här häktesdräkten, då hade vi de här kalarna som är gjorda i bomullsgröl. Förr så sa man en jättendu. Då tog jag ut här på Google, för att många tror att det är gjort utan nässla alltihop, men det var inte alltid det. Utan den ursprungliga nätteldukan var en fin, lärliknande, ibland randig, rutig eller broscherad väv. Här är broscherad eftersom det är små pluppar på. Och liknande kammarduk eller batist. Batist är det här med såna här broscherade. Under 1600- och 1700-talet började linfibrerna allt mer ersättas av finare bomullsvärpar. Den sista mer storskaliga tillverkningen av nätteldug av nässelfiber lades ner 1740 slutade med nässlor. Men nu var jag iväg i somras tillsammans med en väninna till Värmland och då stannade jag på ett ställe där de hade spunnit nässla. Jag köpte en härva utan det var spunnet och det var väldigt fint tyckte jag. Lite fröskalsbomull verkade det som. Så det var roligt. Nu ska vi se. Det kan man ju försöka testa mig själv också. Men allmogen, där levde det kvar med det här med nässen. För det var ju, de plockade det, det var gratis. Bomull annars var det dyrt. Och ja, under 1800-talet användes det som tunna såväl bomull som linnetyg. Ja, för kragar, klutar, gardiner och klänningar. Så det här kan gå runt så kan ni få se broderiet. Broderiet, det är tamburesöm. Ja, då har man en virknål och sen virkar man igenom tyget. Små kedjestång, allting. Så att ni kan låta den här gå runt. Så man har ett nystan och sen har man det hela tiden, man får aldrig av det. Och sen virkar man det runt. Det är två olika, man ska ha på olika tillfällen, det är två olika mönster. Vi kan visa på den här, för det syns nästan bättre på den här. För det finns, de här två karlarna, originalen, Birgitta, finns hos din, det var din mamma som ärvde dem. Och de finns hemma hos Birgitta och Leif nu. Och då är det så att det här var också då sitt i nästa. Och jag tror nog att här ute hade man inte råd annat än att man tog nässlor, så det är nog så. Det är nätteldug i dem. Och sen hade man växtfärgade yllegarner och det här är sytt med molinégarn och det är nog så knäpigt kan jag ta om. På den här sidan, när man nu syr en sån här karl, så ser man att det är diagonalt till olika mönster. Och då kan man göra så här, så kan man trolla ena. Ett högtidsdräkt då. Och den andra är ett helgdagsdräkt. Den här komponerade jag lite senare. Det var först så var det den här. Ja, men hon har inte komponerat egentligen för hon tog dem. Men hon sett ifrån de här gamla. Så att det, tyvärr, det här kan vi fortfarande se. Det går att skaffa material till. Men det här, det går alltså inte att hitta batist med såna här morsor på längre. Det är bara konstmaterial och det går inte att brodera så på. Så det här kan vi fortfarande tillverka, men inte den, tyvärr. Vi kan titta på själva broderiet där med tamburesöm. Det är mycket jobb med. Vi kan skicka runt den där också, men de tycker det är kul. Sen kjolen, ska vi fortsätta om något? Det kan vi göra. Kjolen är ju inte helylle, utan det är bomullsvärt och så är det ullinslag. Och det är lite randigt, det syns inte att det är randigt, men det är det. Det är lite blå och svart. Och där kan man säga då att det var någon som hade tyg hemma och sa att det var mormors eller farmors för var. Och den var liksom grön och svart. Men då är det att när man färgade blåa så vejde. Och när, det vet ni, man nästan skojar om sådana gamla gröna rockar som karlar på sig. Det åldras och då blir färgskiftning mot grönt. Den är ju rätt kul också. Den är sydd på felen så att säga. Så det var en enda söm. Man hade alltså vevbredden då som längd. Och så behöver man bara ha en söm. Och sen är det mycket lätt här. Det här är lätt att ta upp om man blir kraftigare. Och här kan ju vara ett exempel på det att man inte fick ha så dyrbart material. Då satte man samhällsplan här nere för att vara fint.
Och livstycket är också en halvhylle. Det är en humusvarp och så är det hylleinslag. Och sen är det flickstickat med lin. Man använder ju bara naturfibrer. Det var lin, bomull och ylle. Sen har vi... Vi kan ju säga att man syr det också då. Att vi tycker att man behåller gammal kultur genom att sy för hand och sy på det sättet. Så att man håller vid liv då. Vad är fälsen och vad är efterstyrning och vad är så vidare. Det är inte alla som kan det här. Men genom att vi liksom tillverkar på det sättet så är det ju också en form av kultur som man bör bevara. Nu kommer det till knapparna, de är ja, också intressanta. Knapparna är ju handgjorda också. Och då har man en knyttepinne som man virar lintråd runt. Men först så kan man dra lintråden genom bivax så att den blir lite stelare och starkare. Sen blir många varv virar man så här. Och sen gör man det ett stygn runt. Man gör som, det kan också börja. Man gör langettsting och sen gör man som ett litet det finns här, hjul i mitten där som ekrar. Det finns här i en låda med verkstadsutrustning för knappar. Och sen trär man i här, upp och ner och ner. Det är det man syr i sen. Och de ska bli hårda. Jag får, mina knappar gjorde jag då när Ingmar Stenmark körde sina. Ja, jag gjorde en knapp för varje Johans åkommor. Hakar och hyske kan man också göra. Det har jag också med då. Det material, verktyg som man använder till det. Och resultatet kan vara den storlek man behöver. Jättebra på att göra. Så sen är tanken att ni ska gå runt och titta på grejer. Men när vi har pratat så är det några andra som också kan få presentera så det. Om ni har frågor, kan ni få fråga om dräkterna. Eller gå och titta på dem. Sen har vi en kläd som hör till den här dräkten också. En sjal. Man kan ha, om man inte har tröjan, jackan, så kan man ha en sån över axlarna. Och sen finns det en mössa till tröjan. Tröjan har vi inte här. Jo, den hänger där till jackan. Här, just det. Då har vi en mössa som är rullerad med enfoldigt hål nedan. Små, det är kedjesöm. Och vantar. Och vantarna är fodrade med, de är stickade med sån här kardflor. Så det var tvåtrådigt, man tog två trådar kardflor och stickade. Man fick vara jätteförsiktig som man inte hade av det. Fodrade man då. Om vi pratar lite med herrkläder igen då, så kan vi säga att de byxorna som Leif har på sig, de är alltså älgskinn. Så det är sämskinn utav älg. Väldigt skönt. Men det är ett dyrbart material. Så ofta har man ju då i folkdräkter, särskilt de som dansar i såna här dräkter, använder sig av malskinn istället. Och det är, på långt håll så ser det ju faktiskt likadant ut. Så det är ett bra alternativ. Nu har vi just idag fått ett par här gamla men nytvättade herrbyxor. Och sen när jag pratar om rokokodräkter så är det klart att karlarna också ska ha rokokodräkter och vara fina. Och då har vi den här lilla dräkten från Stav. Och den vet vi från 1850-talet. Och den har vi då använt som material till herrarnas motsvarighet. Så det här är Busses väst. Och så är den kortad. Och sen är den också knäppt lite på ett särskilt sätt. Och det är rätt så kul när man läser så man heter förslag. Men det är det inte utan det är förslag. Som en lucka som knäpps upp till. Ja, och där är också typiskt att man hade ju inte så gott om dyrbart material. Utan man tog enklare material på ryggen. Det är det på båda. Det var lite här. Ja, den här är lite större här. Alltså det, man kan prata nästan hur länge som helst om dräkter, för det finns mycket som är spännande. För frågan så? Ja. Varför är det viktigt att ha en egen dräkt? Förlåt, varför är det viktigt för Västerhaninge eller Österhaninge eller Haninge eller något annat att ha en egen dräkt?
Ja, det var väl dels en social tillhörighet, en status kanske, att visa att man hade råd att ha det. Men det kan också vara så att det var en sammanhållande länk mellan människor i viss bygd. Och därför är det ofta så att man kunde ha lite enklare varianter. Och man kunde också, det är en hel garderob som sagt var. Alla behövde inte alla delar. Och sen var det så att det gick ofta i arv. Så att det var, hade man sytt en dräkt så, och sen kanske de växte ur även på den tiden. Så fanns det en dotter som tog in. Och så att, det var liksom en tradition i. Men du sa 1970-tal, var det det som gjorde samtidigt? Han ställer inte det, eller? 1970, då började de att syra på maskin. Jaha. Ja, men inte, inte de här. Inte här. Ja. Men det var också så att det var EU som kom till. Och från andra länder så kom de med sina fina dräkter till många sådana fester de hade. Så att då började intresset väckas igen här i Sverige. Att det var något speciellt med att ha dräkt. Och det varade kanske en 20 år ungefär. Men fortfarande är det faktiskt så att några som är representanter åker ner till Bryssel ibland, de kommer hit och ber för låna en dräkt av oss där. Och det är intressant. Vi har en Solunda dräkten här ganska nära oss. Och den kan Monica berätta lite om. Ja, det kan. Den är jättefin. Och vi har lite det är bilder. Gammal. Vi har lite bilder där också på Solunda dräkten. Ja. Nu har jag en kofta på mig. Det hade man ju inte på sommaren, utan då hade man bara lidstycket. Och det använde man inte från Kristi Himmelfärd till Michaelmäss. Och sen satte man på sig tröjan. Det var ju ganska vanligt. Ja. Och våra lidstycken, det är inga hyskor och haker. Utan där gör man ett tränsat hår som man trär en snodd i. Och den här snodden är ju gaffelvirkad. Och så ska det vara en silvernål som är materialen. Ja, det har jag en här uppe. Och det lär finnas riktigt, det var till och med någon lag om det, att den som snodde en sån här silvernål, den är straffad. Ja, och sen ska man ju ha riktiga strumpor på sig. Men det är lite jobbigt att sätta på sig för skorna blir för små. Oj. Och det här är strumpor. Och så har man strumpeband. Strumpebanden till. Och det finns en annan variant som herrar har. Men det här hade vi till damerna. Mm. Och mössan är ju intressant också. Ja, det är ju en örmössa kallas det. Och den har de ju i både bomull och siden. Olika mönster. Och det, ja, och det var mycket det här perslemönstret. Mm. Och siden. Eller sådana heter. Mm. Det finns det hur mycket som helst i Solunda. Med olika mönster. Och det, man hittar nog inte två likadana någonstans. Men var det inte till och med lite så att man skulle ha en egen fantasi? Det var ja, fint att kunna hitta på något själv. Ja, det är ju mycket så. Och sen är det förklätt. Och det här kallar vi för kjortelse. Mm. Allting har ju sitt eget namn. Och det kallas inte för väst, det är lidstycke och sänk. Mm. Och det är ju lite noga vad man kallar grejerna för. Har, är det en här Solunda dräkt? Ja. Jag fick kanske ställa sig. Kan du stå? Jag tyckte jag kände igen den som här dräkten. Mm. Och du har ju andra strumpeband. Men strumporna är lika. Vadå? Strumporna är likadana som du visade. Ja, det är bra. Det finns ju hur många som helst. Jag sa, det här är bara två. Ja, och sen har du ju en fin lössa. Ja, den är jättefin. Den där dräkten kommer från min pappa, morfar. Oj, ja. Jag ska vara snundad och inte skjorta. Okej. Okay. Ja, för det är ofta så att man märker då vad det är för år man har sytt dräkten. Ja, här ska ju vara ett monogram. Och då är det, jag heter ju Monica och Åkes dotter. Det ska ju alltid finnas med. Det ska se på Kerstin sen. Det har vi på våra också. Vi har på ärmen. Ja.
Men och vi har ju olika typer av särkar. Det här passar ju egentligen inte ihop. Det är ju en rynkärmasärk. Mm. Man kan, har ju en manschettsärk och en sletärmasärk. Och det finns olika typer av koftor. Det här är ju en fårbog. Och sen finns det en slet också. Det finns lite bilder på, fast som inte så stora. Sen har ni också bindmössor ibland, alltså den här typen utav. Mm. Finns ju också med. Ja, det finns ju hur mycket. Alltså den modellen kanske för bindmössa. Det hänger ända. Mm. Och på vintern, då hade man ju ofta en fårskinnsjacka uppe på. Mm. Vantarna får du berätta om. Ja. Och då var det ju kallt, så här man hade muddar. Det gör vi idag också, handledskåkar heter det. Vadå? Kåkar. Jaha. Ja. Handkåkar. Det är... Med kabelfrans. Med kabelfrans, ja. Så att man inte skulle frysa. Och sen hade man ju solrunda vantar. Och de här är inte riktigt broderade, men det är till barn. Det finns där nere. Jag har gjort det. Det ligger kvar i skåpet där. Ja, det har jag gjort, men... Ja, de låg inte på samma ställe. Med målbindningar. Ja, de ligger nog ner i skåpet. Ja, så det är väl det som vi har. Och det finns ju så mycket olika. Och det finns festklänningar i siden. Och när någon dog så kunde man klippa sönder det. Så halva kjolen kunde gå till ett städhus och den andra. Det har hänt mycket sånt under årens lopp. Men det är också någonting som heter allvarsdräkt som man hade i lite allvarligare sammanhang. Ja, den var ju mörkare. Lite blått och grönt. Och det här är ju ingen festdräkt. Den är ju ganska vanlig. Och brukklädseln var svart. De hade svarta klänningar. Ja, det har ju varierat under åren. Yeah. Och sen finns det ju rutig fal också. Och den här är ju en fin fal, för den är ju inte hemgjord. Nej, just det. Utan det köps. Sidensjalar också. Och ja. Det var ju också det här med den här utbehetsförordningen, att man fick inte ha såna här färgerna sjalar. Då färgade man många. Så en hel del, vi har en sån här inne. Så håller man upp den mot ljus och säger man att det har varit, alltså det är ett blommotiv på. Men man har färgat den svart. Man fick inte ha de där färgerna yppiga sidensjalarna. Men handkåkarna hade även herrarna till sitt. De hade väldigt fina sådär. De här? De är praktiska. De har ju mobilen. Passar inte så bra till där. Någonting som man också alltså får förbud och sånt där. Så man, jag visar att bindmössan där, visst. Under den så brukar jag ofta sticka fram en spets. Som ofta är rynkad, men så var det inte förr. De gifta kvinnor fick inte visa håret. Och det är inte så länge sedan. Vi tittar på invandrare ibland och tycker då att det är konstigt. Men så var det här med att håret skulle döljas. Och då hade man alltså ett band först som man band om. Och så hade man en hård knut utav hår som man kunde fästa bindmössan i. Och sen skulle den här sitta, och det kallas för hatt då, som man sätter som en dekoration. Och så sätter man den där bindmössan utanpå. Så att på riktigt gjort så ska det alltså inte vara rynkigt, utan ska vara slätt, så slätt som möjligt, och dölja då själva hårfästet kan man säga. Jag ställer en fråga. Jag tycker att mansdräkten påminner väldigt mycket om hävredräkten och norra skärgården. Då kan man fundera på, är det samma, återkommer den här dräkten? På fler ställen med kusten, eller som känner till då. Vilken Haningedräkten? Nej, den är hävredräkten. Ja. Jo, den är väldigt lik hävredräkten, men då bodde jag inte själv. Han hade inte någon, men de blev sydliga inte hans lilla kille. Men det är nog så att man hade kontakt med varandra. Och sen, som jag sa, det fanns inte så mycket varianter då. Hade man sämskinn så var det gult. Och sen vill man ofta ha någon färggrann till, och då blev det rött. Det som är utmärkande från hävredräkten och som man ofta ser, det är deras högmössa. Birgitta Dahl hade det på sin namn. Hon var i tv häromdagen, och då var det en bild på henne när hon har den här högmössan. Men de hade också enklare mössor. Och herrarna skulle ha hatt, höghatt.
Ja, eller sådana här skinnmössor. Ja, Sorunda har ju topplurar. Ja, den finns det. Jag stickade en Sorunda topplur och det var ganska jobbigt. Ja, den är jättelång. Ja, den är så här lång ungefär. Ja, den är ju dubb. Sen ska man vika den 90 och sen ska det vika så. Ja, men det finns bild på det här. Men har det inte varit så också att det har blivit mer och mer att man ska ha sin egen dräkt på något sätt? För att jag läste nu lite om Skåne på min dräkt. Och då var det fyra stora områden i hela Skåne. Och inom dem så kunde det variera ganska mycket. Och det finns, det här är då Ingelstad som det heter då. Men det finns en blå kjol där också med ett blått liv. Och den är liksom jämställd med den här. Så det är inte det att man har den ena vid det ena tillfället och den andra vid det andra. Nu har man mer och mer gått till härad och så här, men innan var det inte så. Nej. Så att, ja. Ja, men det är nog så att dels så kanske man tog lite av det man hade faktiskt. Och det var ju så donerat. Fanns ingen uppsjö kanske av material, ingen uppsjö av pengar heller. Men fin ville man vara. Så. Man lappade och lagade mycket också. Det gjorde man verkligen. Mm. Och ramningarna här i Solunda. Det finns ju inte två dräkter som är likadana. Nej, men det tror jag också var så. Men det, det är ju en viss stil på det i alla fall. Mm. Jaha. Det finns fler som kan berätta om sina dräkter. Ja. Vad är det för skillnad på älgskinn och sämskinn? Det är sämskinn, men det är inte utav älg. Det finns ju sämskinn, kan ha gjort olika skinn. Det är sämskinn, ruggar de bort då? Ja, alltså sämskinn är ju det här mjuka som man har behandlat hud. Men sen kan det vara gjort från nötkreatur eller det kan vara gjort från, jag vet inte, svin, men det är get vet jag i alla fall. Det här, och det blir lite tunnare. Men det är själva strukturen på det som kallas för sämskinn. Det är ju ganska kraftigt. Och sen beror på vad man garvar det med. Så att det här är ljus och det är svårt att få tag på den. Det är inte så många som kan garva. Däremot så är det den lättare att garva så att det blir brunt. Jag köpte en skinn. Jag kommer ihåg att jag försökte få tag på den här nybordhålen. Men däremot så var det att det kan vara skotthålen. Och det var bara att vi inte kunde hitta. Man ser att han är på natten. Ja, men det är väl att passa. Men lite snabbt kan vi ta. Jag bara, eftersom de här damerna är på väg ut. Vi kan väl bara säga någonting snabbt om vad jag vet. Vi kommer från Östersjön, eller så Östersjön, Baltikum, hållet. Och det är en, vi, precis som Sverige så har Baltikum också en liknande tradition och det är då vi klär upp oss i de här kläderna. Och, vi kan ju gå framåt då. De är specialsydda för våra mått. Precis det, vad hon här berättade om så har vi också sittat på våra kläder. Och vi har samma tradition i Lettland som Sverige, fast ett annat språk. Och vi har ju då bärnsten som är stor folklig tradition för det är en dyr sten. Och så vi ser de gifta kvinnorna också har ju en huvudbonad. Och de ogifta brukar ju ha en krans. En blomsterkrans. Och det finns otroligt många olika versioner. Ni kan ju googla lite. Och det finns höga kronor och det finns små. Och det är väldigt levande i Baltikum. För vi har ju där fortfarande stora festivaler. Var fjärde år är det för vuxna och emellan finns för barn var fjärde år. Så det blir var andra år ändå. Och så är det både sångfestivaler och dansfestivaler som pågår samtidigt. Så det blir så där par veckor så är det jättefest. Och när jag var först på scen och vi sjöng i en hel vecka, det var fyra olika program på 4 timmar varje program i en vecka och 30 människor på scen. Och där bara dansar man i de här kläderna. Så den här kulturen hänger ihop med sånget och med dansen. Och också med det att
man har bevarat kontakt med naturen och med råvarorna. Och det är fantastiskt att det finns bevarat här i Västerhaninge också. Och det är ett stort tack till er att ni har du gjort det? Det är brickband. Brickbandsvävning. Ja. Har du gjort det själv? Nej, jag har inte gjort det själv. Och, tyvärr. Men jag har gjort andra. Med brickband. Och där också. Det är jättefint. Jag var i Estland. Jag har absolut på 90-talet på någon gång här. Och där var ju så att då kunde man till en massa människor in i en affär. Kunde man både köpa mat och så kunde man köpa förklädd till en. Eller liv till en dräkt och så vidare. Det var väldigt blandning. Alltså, så. Och där var det också så. De har ju sitt torn där i Hapsen nu, sin borg. Och då skulle de ha en sån här festival. Och de gick alltså tåg, vi stod, jag vet inte hur länge då. Och det gick en tåg förbi hela tiden. Och där kallar de det för den sjungande revolutionen också, när de blev fria då. Så det som du säger... Revolutioner brukar vara blodiga, men det här är evolution. Det kan man verkligen säga. Men låt oss hoppas att vi kan få tillbaka, för det här är ju... Det här är minne från våra förfäder som har fungerat på i tusentals år. Och det är väldigt inne fortfarande på andra sidan Östersjön. Och det är därför vi har utnämnt Riga till urfolksvärlds huvudstad. För där är det här jättelevande. Och unga människor bara älskar det. Och om ni ska ha möjlighet att åka dit på någon festival så... Vilken stad pratar hon om? Är det Riga? Riga eller Tallinn, det finns ju båda. Och sen har vi hoppas att vi kan få igång här i Haninge det här. Och ungdomar som behöver verkligen det här, för det är, ja, skolorna är trista nu på tiden. Och så ifall vi får dem igång så... Låt oss samla det. Kulturen ska få. Och så en fin nigning. Ja. Tack. Ska vi titta på vinundersökningen också? Men det kanske känner igen oss en omslaget på bunten. Ja, det är ju bara för att vi kom om jag hade fått en dräck sen där borta. Jag skulle gärna varit kvar, men mina döttrar vill ha mig. Det här kan ni ta med om ni vill. Dels är de hembesylten, ni är inte med i hembesylten, det måste man inte vara. Nej, är ni med? Nej. Vi, på sätt och vis så är vi med, men vi har... Men just, oavsett, vi har ta gärna det här. Det är en utställning som jag ska prata kort om där uppe sen, som börjar nere i Västerhaninge kyrka i helgen. På lördag, eller hur? På lördag klockan 12. Ja. Så ni där kan ni gärna ta med. Så det vore bra att gå dit. Det är dit jag ville att vi går på lördag. Vad är det som sker på lördag? Det handlar inte om direkter i sig, det handlar om Haningebygden för nu och i framtiden. Så att det är liksom det temat. Men vi har ställt ut direkter i det här galleriet för några månader sedan. Sen var vi nog snart checka på Vegas. Kan du ta en bild på oss? Var ska jag flytta? Du trycker ingenting, bara håll den. Och vi ska spå tillsammans. Men ska jag måste väl trycka någon gång? Nej, du behöver inte trycka någon. Alltså, den är på redan. Alltså, förlåt. Jag trodde det var en film. Kom hit, tjejer. Det är just här. Han ställer oss där. Jag följer med er då. Ja. Ska du gå hem, Elvi? Jag ska med bussen. Ja, elände. Men du fick se de här fina dräkterna. Hur visste ni om det här förresten? Det såg det i tidningen. I mitt i Haninge? Ja. Ja, men det var bra. Jag var så glad att du kom in där. Om du vill ha så får du in oss i hela. Ja, just det. Jag vill ha från topp till tå så att säga. Om jag står här borta så har jag fått både fötter och huvudknopp. Då är fötter och huvud med. Mm. Men ska jag inte trycka på någonting? Nej. Nej, jag bara låter er. Och så tar du. Fantastiskt. Och du kan vända på den också så vi har en. Kan du vända på 90 grader på den där?
Hur menar du då? Ja. Så. Naturligtvis. Och så tar vi en till. Mm. Då är det lättare att få in det. Då får jag längtat rätt. Efter att ha en bild. Ja, du måste men så trycka fin. På den med knappen också. Nej, hon behöver inte trycka något. Nej, det är video. Hur spelar den? Ja, det är video. Nu är det video. Lägg ut någon. Stiligt. Ja. En skvätt så här. Ja. Ja, fin avslutning. Underbart, vad roligt att ni kom. Jag är jättetack till er att ni ordnade det här. Mm.